Tja allihopa och välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Ja, i dagens lilla video på YouTube tänker jag köra en ny enmilsutmaning på YouTube. Och jag har tiden här på en minut. Jag tänker köra en liten shit-duell. Jag ska se om jag kan få mig närmare på en minut. Och sen kommer jag, det kommer en pipa. Kommer jag vara. Så ni kommer höra det också. Så att. Ja, vi kör igång tänker jag. Så. Då kör vi från, räknar vi ner från 5 tycker jag. Och så kör vi igång faktiskt. Kör vi. 5. 4. 3. 2. 1. Nu kör vi. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Jag behöver slå. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. Mm. Nu har vi 0. Så. Det var jättekul utmål tycker jag. Jag hoppas att ni gillar den. Det här var lite mer svårare, men det var lite lättare att tugga än vad de andra chipsen var. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Så syns vi i nästa video. Ciao, ciao.